Velkommen tilbake. Jeg i kapittel 2 nu, og det introduksjon til det kapitlet. Kapittel 2 i Matte 2c, baserad i boken Matematik 5000. Då. Det handlar om algebra och icke-linjära modeller. Okay, så den här gången vi ska inte prata om raka linjer mer. Vi ska prata om lite mer. Förut så pratade vi om det och så. Men nu ska vi prata lite om lite kurviga så och så. Lite kanske så. Det finns kanske så. Lite kanske så till och med. Nej, det är också. Den här som jag har visat är andra grads ekvationer eller funktioner, tredje grads funktioner och exponentiell funktioner och sen logaritmik då. Logaritm. Det är den som jag kommer att gå igenom. I det här kapitlet då, kapitel 2. Som jag har sagt, vi ska bekanta oss om polynom. Vad är polynom? Räkna med polynom. Och då får vi konjugatregeln och kvadreringsreglerna och faktorisera dem. Och sen vi kommer till undergradsfunktioner, enkla undergradsfunktioner, kvadratkomplettering, en lösningsformel. Tillämpningar och problemlösning, mer om ekvationer, komplexa tal, en introduktion. Sen kommer vi till undergradsfunktioner. Linjärfunktion har vi gått igenom i kapitel 1, men i det här kapitlet så kommer vi gå igenom undergradsfunktioner. Grafen, vad är speciellt med den? Undergradsfunktionens största och minsta värde, och sen vi kommer att titta på tillämpningar. Exponentiella funktioner och logaritmer är det sista del avsnitt då. Potenser och potensekvationer. Jag kanske går igenom lite potenslagarna där också. Och sen potensfunktioner och exponentiella funktioner. Lite introduktion med logaritmen med exponentiella ekvationer och sen tillämpningar då. Och sen i sista där som heter mer om grafer så kommer jag kanske gå igenom lite mer annorlunda grafer då. Varför måste ni lära det här? Vem har sagt det? Jo, enligt Skolverket så har vi centralt innehåll. Den specificerar att ni måste kunna kvadrerings- och konjugatregeln. Metoder att lösa undergrads, root och exponential ekvationer. Komplexa tal i samband med lösning av undergrads ekvationer. Egenskaper hos undergradsfunktioner, begreppet logarit och logaritmlagarna kommer ni måste kunna dem. Konstruktion av grafer till funktioner samt bestämning av funktionsvärde och nollställe. Det är därför att det är de som ni kommer att lära er. Och samtidigt så tar jag tillvara också det. Jag kommer gå igenom sammanfattning. Kan du det här 2 och sen diagnos och blandade övningar 2. Blandade övningar 1-2 gör jag i slutet av kursen. Därför att det är meningen att ni skulle repetera den som ni har lärt er. Så välkommen. Hoppas att ni kommer att lära någonting av den här kursen då, som jag ska gå igenom. Lycka till.